Idag ska jag gå igenom den som kallas andel. Okay. Vi har, ni har lärt er andel egentligen många gånger. I andel man kan skriva det som eh, Bråktal. Brok, decimaltal eller procent. Den har vi gjort många gånger. Okay. Och andel är hela tiden delen dividerat med det hela. Så När vi pratar om andelen, så pratar vi om delen dividerat med det hela. Okej, okay. så vi ska titta på några, några delar. Till exempel, vi pratar, den här kanske procent ni har jobbat mycket redan, men procent på, en, på svenska, det betyder hundradel. Okej, okay? hundradel. Så till exempel, jag har hundra eh, procent. Det betyder exakt samma som

Okay. Men om jag säger att jag har procent, det är samma sak som en hundradel. Och det är i decimaltal. Vad blir det i decimaltal? Decimaltal 0,01. Vad bra. Därför att vi dividerar det med 100. Okay. Om vi säger en tiondel då, vad blir det i decimal? 0,1. Men vad blir det i procent? Det är 10 procent, hur vet vi att det här är 10 procent? Det är rätt, inga problem. Man multiplicerar den här med 100, så får man det. exakt samma som vi har gjort här. Man multiplicerar med 100 för att göra det till procent. Alla fattar, eller fattar ni? Det finns ett annat sätt också, man kan förlänga den här med tio. Tio. så har vi tio hundradelar. Då ser ni att den här är den som finns där. Den är som finns där. Och den som finns där. Så länge vi har hundradelar, det är jättelätt att se vad som, hur många procent är det? Okay. När jag säger att det är 0,5, vad blir det i brutt Är det fem tiondelar? Är det sant? Är det, är det sant? Vad säger andra, är det sant eller är det inte sant? Det är inte sant, vad, vad skulle det vara då? Det ska vara en halv, jättebra. Svarar ni på det här, då är det fel. Ni måste svara på, ni måste förkorta, ja. Det måste ni. Okay. Hur många procent är det? 50 procent. Jättebra. Detta måste ni kunna okay. Så om jag säger här nu, 25 procent, vad är det i decimal? 0,25. Jättebra. Och vad är det? En fjärdedel, jättebra. Okay. Om jag säger 0,2, vad blir det i procent och i bråktal? Det är 20 procent. En femtedel, jättebra. Så det kan ni redan. Okay. Pro gorget Okej, okay. det kan vara så här exempel som ni kommer att se. Hur stor andel är 25 av 200? Och vi pratar om andelen innan. Hur räknar man andelen? Vi måste dividera delen med det hela. Så delen är 25 och hela är 200. Okay. Om ni har, har miniräknare, ni kan göra det, men jag kan förenkla den också så att det blir 100 här. Så dividerar jag det här med 2 och det här med 2. Det är 12,5. Och som jag sa innan, om ni har redan nämnare som är 100, det här är redan 1%, procent, har vi 12,5 procent. Frågor? Frågor? Nej. Det var inte så svårt denna gången också. Okay. Den här nu handlar om jämförelser. Jämförelser och förändringar. Det är exakt samma som du skulle fråga mig innan Farup. Då är det viktigt, viktigt när vi ska titta på jämförelser, vi ska jämföra två värden. Oftast är det då och nu. Oftast. Okej? Okay. Så till exempel den här Exempel som ni har i er bok. I en skyttetävling deltog 245 skittar Fattar ni det? Tittar ni på sådana här Vinterstudion uh, på SVT så vet ni världen. De har uh, uh, de, de, uh, de bågar och som skjuter de. Uh, året därpå ökade antalet deltagare med 19 skyttar. Med hur många procent ökade antalet skyttar avrundat till tiondels procent? Istorär. Så då hade vi 245, den ökade med 19, nu har vi 254, en, ja, 254. Fattar ni? Fattar ni? Så då det var 245, men efter ett år då ökade den med 19. Så hur man räknar förändringen, man räknar så här, förändringen är lika med skillnaden dividera med då, alltså det gamla värdet. Yung sa tita po do, the dan, de gamal, barda. So, we harnit ton, we vidaramad, tundra, forte, man dan, so for ni, ungefer, huti Om ni multiplicara damad, hundra, so for 7,8 procent. Mm. Ska vi titta den lite mer verklighetsbaserad kanske. Hur många procent sänks priset så för eller då kan vi säga det. Och den är nu. Okay. Så för att räkna förändringen Vi måste räkna först skillnaden mellan då och nu. Och sen vi har 12 990. Då har vi 000. 7000 är skillnaden. dividerar vi med 19 990. Okay. Så får vi ungefär 0, 35. Okej, okay, procent, det här vi 35 procent. Frågor hittills? Okay. Det finns ett annat att man kan jämföra, till exempel jag, Nick, jag är 190 160 centimeter. Oh, San Faruk, hur, hur, long erdo Faruk. Et hundra. Huti otta, centimeter. Okay. So, yuk saya sahar, hur, monga persen. Nik. Kotare an Faruk, dan Andra frogan R er, hir moga persen Faruk lengre and Nick. De är två frågor som är jätteviktiga. Vad ni kan göra, det fanns för först är jag, ser ni skillnaden mellan dessa. Så har vi 178 minus 160, här är 18 centimeter, alla fattar det. Mm. Precis, så den här skillnaden, vi dividerar den med den som vi jämför med. Så Vi jämför Nix med Faruk, så det måste vara Faruk som vara här. Alla fattar? Fattar ni då? Den här under, det är fortfarande skillnaden, men här under beror på var ni, vad jämför ni. Inte samma sak med den som jag har gått igenom innan. Här är det gamla värde hela tiden. Det gamla värde. Men om ni jämför två personer eller två vikter, två längder och sånt, är hela tiden är... är... Det någon som ringer. Oi. Okej, okay. Fattar ni den här, den här som jag har berättat? Skillnaden dividera med den som ni jämför med. Ni måste se den här EN. Den här ordet måste ni se. En. Kortare en, lägre än. Är ni med? Okay. Om ni har fattat den första, vad skulle jag stå i idnämnaren här? 160, jättebra. Det ska vara 160 där, därför att vi jämför med nick. Precis. Okej, okay? och att räkna den är det inte så svårt, bara räkna den med mina räknare och sen multiplicera med då får ni procentsatsen. Okej, okay, det ska vara restorperat.